Alltså jag måste bara sticka emellan med någonting helt annat här i väntan på att jag blir klar med nästa lilla utbrott här som givetvis inte kommer att handla om MSB. Nej. Ah, skitsamma. Det här är någonting helt annat. Jag är så fascinerad av dialekter. Jag tycker det är de håller på att ta slut. De håller på att sakta försvinna, vilket jag tycker är oerhört tråkigt. Jag älskar att härma dialekter också. Och en av mina absolut skönaste dialekter som jag tycker om, det är östgötska. Och det är till och med så att när jag åker E4 söderut eller norrut och passerar Linköping, brukar jag alltid gå in på Max där och köpa en hamburgare bara för att få höra liksom, höra idiomet, snacket liksom. Hörde du, vad skulle du ha att dricka då? Och det, alltså östgötskan är ju en dialekt som är, den är ganska enkel att lära sig, eller man behöver egentligen bara öva på ett enda ord så kommer dialekten till en så här självmant, och det är en krydda. Kajing peppar. Man betonar varje vokal oerhört ängsligt. Kajing peppar. Och det här är fantastiskt. Det är till och med så ibland om jag vill vara lite taskig så där, så går jag ner till Systembolaget i Linköping och beställer ett svårt vin bara för att få höra vad som händer. Hörru du, jag är ledsen du, det tillhör beställningssortimentet du. Ja, jag vet det, men jag ville bara höra dig säga det. Hej då! Ja, nu. En del kan ju tycka att det där låter, att det låter lite... Alltså, jag ska inte säga att det låter... En del kan tycka att det låter lite bobig. Det finns värre dialekter. Jag menar, tänk er ett föredrag i neurokirurgi på västgötska. Här har vi lilla hjärna med förlängda märgen. Och sen har du bröttlapäcken, för det var jävligt försiktigt, sådär. Så du inte skär av dig så rädda. För det kan bli droppfot av det, så det är jävligt tätigt, vet du. Då halkar du fram så här och bara, foten bara hänger och slänger, vet du. Kom igen. Ja. Ja, så till alla er som har en dialekt, vårda den. Och det här lilla skojsiga klippet, det är till alla er som jobbar och sliter inom vård och omsorg.